Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till ett nytt hockeymagasin här med Glimt Sport. Vi sänder det från Lexushallen på Romgatan i Karlstad. Och två gäster har vi ju här också. Roger Johansson, välkommen. Tackar. Thomas Fröberg, välkommen. Tackar. Grabbar, börjar det ju lyfta lite grann alltihopa, eller vad säger du, Ragge? Ja, dels har du ju slutspelet, men sen har du de som spelar för att hålla sig kvar i SHL, och sen har du allsvenska kvalet och vilket lag från division 1 ska till allsvenskan, så att det är mycket hockeygodis för stunden. Thomas, du har ju varit mitt i det här med Oskarshamn här, när de nu klarar ni ifrån de två sista jobbiga platserna här. Vad säger du om kampen där nere? Ja, det blir nästan att jag glömmer bort kampen där uppe när ni är där nere och kollar varje omgång, men ja. Det är kul att det gick vägen. Jag kände väl egentligen från början att vi skulle gå vägen. Kände så, men så säger alla lag. Men du fick ju in några riktiga karaktärspelare i laget. Boma, du har ju en spelare bland annat som går till Leksand, den riktiga S. Ja, det blev en mix som var bra där. Boma sköt ju om både omklädningsrum och under spelets gång. Det är ju inte Max. Det hade vi kanske inte haft. Fått in karaktärer som brinner i, det brinner i skallen på riktigt ordentligt, så tror jag inte att Max hade fått den utvecklingen helt enkelt, utan det är faktiskt de som det behövs, vad ska jag säga, det behövs lite halvidioter för att det ska vara ge plats för dem som är spelskickliga. Play-in är klar här, Färjestad 2-0 mot Malmö här då, och nog kunde man tänka sig, man sammanfattar det här, att Malmö skulle ha med kanske en match här, och Färjestad lyckas komma ur det här greppet som Malmö hade här i Karlstad sista matchen. Ja, det var lyckligt nere i Malmö. Jag tycker Malmö överraskar oerhört på mig. Spelar en frejdig hockey, sätter en otrolig press som jag kanske inte har sett tidigare. Så att, de var nog värda en seger, men för Färjestads del som hade spelat otroligt många matcher på kort tid tror jag var välbehövligt att få någon vilodag innan man går in i kvartsfinalen. Vad säger du om den play-in-serien? Ja, jag tycker Malmö har gjort det bra. De var ganska mätta, tror jag. Det gäller ju att alla är påkopplade. Jag tror att många av dem kände sig mätta. De var redan den dagen de i stort sett blev klara, tror jag. Så mentalt så släppte en del. Och det funkar inte riktigt så. Men annars 2-0 är 2-0 och det finns inget att diskutera. Färjestad har då varit bättre. Vi ska gå in på kvartarna här. Nu har vi... Vi börjar med Rögle mot Frölunda. Då. Frölunda slog ut Djurgården här då, och hamnade där, och det är ju hemmafördel på Rögle som har gjort en bra säsong. Vad tänker du inför den? Jag tycker Frölunda spelar runt. Det är ingen som kommer på insidan någon gång. Det är nästan aldrig någon som bryter in, utan de är skridskoskickliga. De ligger på och pressar på. Men jag tycker aldrig att de riktigt skapar de heta lägena på matcherna de spelar. Men Rögle är ett av de bättre lagarna vi har mött. Så där tror jag Rögle vinner med 4-2. Jag tänker den i Frölunda flera år tillbaka. De har jättepublik, de kommer ut i matcherna. Matar. Men det är inte bara de här sista åren som det har varit svårt att spräcka nollan, om vi säger, i matcherna. Nej, och sen samtidigt så har de ganska många av samma killar som är kvar i gruppen som då har dragit det här lasset kanske de sista åren, som kanske inte riktigt kommit upp i nivå och kan spela på samma sätt. Att titta på Simon Hjalmarsson, nu är Joel skadad, du har Johan Sundström. Som var bäst i ligan för några år sedan. Ja, precis. Att, man har inte kanske fått ut max av de spelarna. Och sen ser vi på Djurgårdsmatcherna, så var det ju... Ja, första målet igår var ju oerhört viktigt att Frölunda fick det. Hade Djurgården fått det, så tror jag Djurgården hade vunnit istället. Va? Så att, men de kommer spela tight. De kommer inte bjuda på någonting. De kommer ta de chanserna de får, för att Rögle kommer vara det spelförande laget. Va? Så att, men över en serie så vinner Rögle.
Den är överens om. Och vi, Leksand, Örebro här då. Örebro på väg att etablera sig i ligan på allvar här nu då och kommer i topp 6 här då, som vi i Färjestad har varit ute efter att vara. Och, vad tänker du för den? Ja, den är oviss tycker jag. Leksand har ju varit fantastiskt bra i långa stunder. De har ligans bästa första formation. Och där kommer ju Örebro göra allt för att stänga ner. De kommer ju matcha stenhårt. Samma spelare kommer möta dem och bara tråka ut dem. Kan bli en fysisk serie tror jag. Spännande, så att jag låter Thomas Fröberg tippa matchserien där. Ja, men du har ju sett bägge de här lagarna ordentligt och du har haft ditt lag och mött dem. Vad tänker du? Ja, Leksand har, alla pratar om den femman och den är bra. Den är fantastiskt bra. Det är sådana spelare som inte har så mycket på de här breddgraderna nu för tiden. Nej, så är det ju. Det är väl, styr väl givetvis, plånboken styr väl att de är här och kan vara i Leksand. Men Örebro har ett väldigt kort manskap. De har inte en sån bredd på, så får de en skada så vet jag inte riktigt vilken de skulle sätta in. För jag tror inte att då är de nere på juniorsidan direkt. Så de har ingen bredd på forwardsidan. Vilket jag tror kan vara ett dilemma för dem under en serie på 7 matcher. Om det är något lag utav de här, som alla lag brukar säga att vi vill inte ha Leksand. Men jag tror att Örebro ville ha Leksand. De passar emot där. Så det blir nog en tuff serie, men är de skadefria Örebro så kan de väl matcha upp till 3 matcher i alla fall, det tror jag. Men får de någon skada så kan det lika gärna bli 4-1. Du tror Leksand kommer att... Ja, det tror jag. Mycket beror på målvakten givetvis. Han har ju varit... Det måste jag säga, målvaktstränaren måste ha gjort ett grymt jobb där. Jag vet att de har gjort lite rokader. Jag tog upp Milner som har jobbat med Djurgården. Men han har varit grym. Han har gjort en stabilitet. Han har ju ett frågetecken förra året. I år är han ett utropstecken. Ja, vi får se hur de hanterar det här. Om det är så att de kommer att köra mot Morris lite grann. Kan jag tänka mig någon forward här och där. I början. Så är det ju i hockeyns värld. När slutspelet börjar, då är allt tillåtet helt plötsligt. Så det är det som är lite kul också. Ja, det är det. Bara det inte händer en skada givetvis. Men jag tror att de kommer att attackera ganska kraftigt mot Djurgården. För de vet att de har inte den backupen så de skulle klara av. Och då mycket hänger på Djurgården. Men du tippar Leksand vinsten? Ja, det gör jag. Mycket beror på skador på Örebro om det händer. Men är de skadefria så blir det 4-3. Får de en skada i början så... Då tar de bara en match, tror jag. Sen har vi Skellefteå och Luleå. Det var ju bra rent resmässigt för dem där uppe. Men vilket krig det kommer att vara där uppe. Ja. Det är ju synd att det inte får vara publik här. Men det kommer ju ändå bli en härlig puls. Ja, det gör det. Jag tycker att Skellefteå, om vi ska titta på rent skridskomässigt så tycker jag att de har varit helt klart det bästa laget vi har mött. De sköljde över oss. Sen är vi givetvis länge ner, men otroligt många bra hockeyspelare i det laget. Jag tycker backsidan också är grym. Bra mål också. Jag har svårt att se att de inte ska gå till final faktiskt. Vad säger du, Skellefteå, Luleå och Ragge? Jag håller med fullständigt. Skellefteå. De har kommit mer och mer. Ja, och vi pratade om det i förra programmet när de plockade in Melke Karlsson och Per Lindholm med NHL-meriter till ett riktigt bra lag redan. Gör att nu är det top-notch på 4 formationer. Tyvärr, Bulan Berglund, ni orkar inte stå emot. Skellefteå vinner 4-1. Det pratas om Bulan, det pratas om Rönnberg och det här. När de är i ett lag och rätt länge så där och driver som de gör, tröttnar spelarna lite eller vad? Hur tror du tankarna går i spelargruppen? Nej, det tror jag inte, utan någonstans har ju spelaren ett ansvar att han vill ju vinna. Om han ska vidare i sin karriär så ska det inte bero på vilken tränare du har. Men jag tycker inte Luleå har samma material. Man har tappat lite spelare. De tappade ju Illomäki där under säsongen som ändå hade en roll. Tittar vi när du kommer ner på fjärde formationen nu så... Den är inte speciellt stark i Luleå. Va? Så att, en av bröderna Emanuelsson försvann. Ja, klev av Erik Gustafsson, en av ligans bästa backar. Sägs vara tillbaka, men vad är status? Han är oerhört viktig. Okej, de har bra målvakt i Luleå. Det kan räcka en match, men inte över en hel serie. Vad säger Thomas? Jag tycker att Bulan har gjort ett grymt jobb. Och oftast så är det ju så att den säger att ja, men det kanske ska byta. Men det är faktiskt, om tittar du på så kanske han inte ens har samma trupp om 3 år. Utan det kanske är några stycken som är kvar. Och de köper ju den ledarstilen de har när de skriver på ett längre kontrakt. Och
Men det är ju ett första frågetecken som kommer utifrån. Det är alltid, men jag tycker att det är bra. Är han duktig och du ser som förening att den tränaren är den vi ska ha, då har det ingen betydelse tycker jag. Då kan han vara där, för det kommer alltid nya spelare. Då kravbilden är ju illomäkigt säkerligen när jag ser nu i HV. Han har säkert inte jobbat hem som Bula han vill, och då till slut har det blivit en schism mellan dem, och då är han stenhård. Då är det ingen del kvar, och så de hade någon duktig junior där som de plockade upp direkt och tyckte då att de hade bredd, och när de får ytterligare en skada sen så då har de helt plötsligt inte bredden som de trodde att de hade antagligen då, och så tänkte de nog att värva in någon, men det fanns faktiskt inte så många spelare att ta, och då ansåg de att nej, då har vi lika gärna det vi har, och det kan bli deras fall tror jag. Men just det här, man tittar på vad många poäng man gör i Luleå i laget där, och det är ju likadant i Frölunda. Bredden är ju stor, men de har ju inte topparna i poängligan. Nej, och det är väl det som blir skillnad. Jag vet att Skellefteå hade väl lite problem kanske när Lindholm kom hem, att det blir ju en annan hierarki. Och så kanske inte han riktigt är där i början, så det tar tid innan det sätter sig. Så det gäller att de får ihop riktigt bra inför slutspel här nu, att de kan förlita sig på Lindholm som de har tänkt sig, men de har många yngre också som är duktiga där, så det kan bli lite struligt i början på Skellefteå om det tuggar fel. Jag funderar ju på det med så som Linus Klasen ska spela under Bulan. Ja, men han har gjort det jättebra, va? Och han har ju tagit till sig, han jobbar kanske hårdare än vad han har gjort tidigare, så att det ser jag inte som några problem. Men intressant det Thomas säger om Skellefteå där, och de har ju Wingeli och Bergen och alla de där, va? Och de måste ju få spela på det sättet de har gjort hela säsongen, som vissa stunder kanske har varit bland de bättre i hela Sverige. Va? Så att, kommer då Lindholm och inte riktigt leverera, så kan det vara svårt i en grupp hur man gör. Man ge honom tiden i det här läget? Ja, nu tror jag, nu när det kommer hit så här långt in på säsongen, så att nu måste han nog leverera om han ska ha den istiden. För att annars, jag menar, du har unga killar bakom som skriker efter istid. Mm. Och så är det ju Växjö Färjestad här då också, och Växjö vinner serien här, de har smög in, jag tippar dem rätt högt, och jag trodde ju att många tyckte att man var fel ute på Växjö, men de är tillbaka på det som de var på för något år sedan här, man fyller på efterhand och lyckas med värvningar. Vad tänker du, Växjö? Jag tippade ju dem att de skulle vinna SM när vi satt för några sändningar sen, så att det får jag stå fast vid. Men jag tror det kan vara bra för Färjestad att få Växjö. Du har ingenting att förlora. Man möter dem som vann serien. Som kanske var, men som du säger, ja, de har varit bra hela året, men det har liksom inte varit någon wow-hockey direkt över det. Men de har bra spelare. Bra målvakt. Komplett lag, men kanske inte riktigt bredden. I fyra fulla femmer. De har tre femmer som är riktigt bra. Lite frågande på fjärde då, men hur mycket istid kommer de få? Jag vet inte. Jag gillar Växjö. Han har gjort ett grymt jobb där. Jag var faktiskt med på fast i början och tittade på för han. Men då sa vi att det kanske var tur att vi inte la ner mer tid, för vi tyckte han började bli till åren. Och nu är han ju Sveriges bästa målvakt, så där hade jag ju grymt fel. Sen har han fyllt på grymt bra. Han har bytt ut Eronen som han tyckte var en lirare till Folin till exempel, för att han vill ha mer tyngd där bak. Han har plockat in flera hundra NHL-matcher bara och kommer in bakifrån lite grann, lite anonymt. Och... Ja, nej, han har gjort ett grymt bra. Han har fått ihop gruppen. Jag tycker fortfarande att jag tror också att Växjö går hela vägen, för de har sån skills på. Med Joel där bak i powerplay och med Rosén, med Sveriges sämsta skridskåkare, brukar säga att det ser ut som han är den bästa spelaren vi har. Han är den bästa spelaren vi har i Sverige. Han är nog den sista som kan ha det tempot i kroppen och klara av att spela på den nivån, helt talat. Jag måste säga att han är fruktansvärt bra. Sen tycker jag faktiskt att de har en bra fjärde line med Josefsson. Jag skulle otroligt gärna vilja ha en sån, för att han går in och gör det där jobbet. Lundberg går också in där. Och är tuff, lite otrevlig. Så de har en kemi i det där laget, tror jag, som de vet vad som gäller. Och jag kommer ihåg mycket minnen från hur Sam drevet när Linus var där. Och han skickade alltid fram Rahimi så fort det blev någon situation. Det var alltid Rahimi fram och pratade med domaren. Så han har lite
Det är lite Karlskoga kvar hit. Ja, det är det. Och då skickar han och alla undrar vad till slut blir laget frustrerade och undrar varför Rahimi gör det. Domaren konstant, men Rahimi åkte bara fram och frågade om väder i stort sett. Men det var ju det han var till för. Så han har en... Där är han, tror jag, att han har varit med så mycket där uppe. Så han vet vad som krävs för att de ska ta det där sista. Så komplett trupp tycker jag för att vinna SM-guld. Mm. Och sen senaste guldet så har man ju fast kvar Joel Persson, Gynge, man har Rosén som vi pratar om, killar i fjärde. Det är ju inga andra lag nästan som har en liten stomme på det sättet som de har. Nej, de har gjort det bra. Då pratar vi klassspelare. Ja, och de har fortfarande suget som Viktor Fast. Jag menar, han har tagit sig i kragen igen och han vill inte ge sig som hockeyspelare, han är inte var bäst. Och den resa han har gjort i år är ju fantastiskt. Det är en trygghet för Växjö. De behöver inte alltid kanske spela på topp för de har Viktor Fast längst bak. Vad tänker du? Nu kommer ju Karlstad-publiken och ni som håller på Färjestad få bekanta sig med det här gänget i Växjö. Vad de vi har pratat om? De har ju inget sånt spel som övriga Sverige har. De slänger inte ut en puck. De spelar back hellre. De börjar om i rörlinjen hellre än att de går ner i en ensam kille, lägger på djup och åker och byter. De spelar på ett helt annorlunda sätt än alla andra. Och de har så pass skill så de kan lugna ner och så kommer de i fart. Det är svårt att läsa av Växjö på grund av att de har så duktiga som de är, måste jag säga. Och Färjestad kommer säkert ta matcher utav dem, det tror jag, men över sju matcher så tror jag det blir oerhört tufft. Då måste vi ha en målvakt som är så bra och backarna ska vara så starka för att klara av det. Om vi börjar här, Ragge, 7 matcher på 11 dagar här nu. Fick ledigt en dag, träning idag. Nu är det match lördag söndag. Så det är resdag söndag kväll, måndag och sen tisdag, onsdag igen. Det här med att det blir så tätt, vad tänker du på det? Ja, men det är klart det sliter ju. Jag menar, men läget är som det är. Jag menar, vi kan inte göra någonting åt det. Ingen kan göra någonting åt det. Man visste om förutsättningarna för att kunna spela klart ligan överhuvudtaget. Och det sa vi i förra avsnittet också, att det har man ju lyckats lösa på ett fantastiskt bra sätt. Sen kanske det inte blir riktigt schysst mot alla lagen, men på något sätt, alla har accepterat det. Det är bara att gilla läget. Man tränar så pass mycket så att på någonstans så får man plocka fram det där lilla extra när du kommer hit. Och det är det här alla väntar på, att slutspelet ska dra igång, att få vara med i slutspelet. Så att ja, det kommer kännas, men det är en utmaning. Mm. Men just det, om man hittar liksom positiva och hittar bra bitar i matcherna, och då kommer ju krafterna enklare tillbaka. Ja, så är det. Jag tycker att i stort sett alla lag har pratat corona. Jag ser att det även uppe i pratar corona. Det får aldrig bli en ursäkt. Laget ska vara så förberett som det är. För idag är det i coronatiden som har varit, så vissa lag har drabbats. Jag vet nu när vi har suttit och pratat på vi som var där nere, så drabbades vi också. Linköping var oroliga om de skulle ta sig till kval, för då hade de inte spelat på 14 dagar. För de hade spelat ihop sitt före med breaket vid landslag på grund av coronan. Sen fick de ett nytt corona. Så jag kan tänka mig att Växjö idag säger att det var synd att inte vi har fått spela någon mer match nu när Färjestad spelar. Så det en första match här kan det ha betydelse. Ja, det har det lite grann. Första perioden kan det ha, sen är det igång. Men vi hade också ett tufft schema. Men då, på något vis kommer spelarna ihop lite mer. De tränar inte på samma sätt. De förbereder sig för match. Vi kanske åker iväg i buss och bor bort en 3-4 dagar och de kommer ihop. Så det finns inget svar, tycker jag. Det får aldrig bli att de gjort som en ursäkt om de torskar första matchen eller andra matchen på grund av att de har spelat tätt. Utan det är här och nu som det gäller att prestera, och då är det upp till bevis för allihop. Ska jag börja med att säga tack så mycket att vi får de här matcherna och att de slog ut Malmö. För nu har vi ju hockey under helgen och vi har hockey. Vi får se vad länge det blir. Men Färjestad då? Färjestad BK då? Thomas. Ja, jag kan ju tycka att jag vet ju inte hur det har varit, men kommer åtta och bo i Karlstad så är det ju inte godkänt, och det vet jag att det tycker inte Jakobsson heller, det tycker ingen i hela Karlstad att det är godkänt. Sen om vi ligger 5-6 poäng efter, så all vi diskuterar
För att komma i topp 6 så är det helt klart underkänt. Alla lag säger att vi skulle ha vunnit en match till. Jag säger samma sak. Hade jag tagit inte till in haka en upp i Luleå så hade vi haft 3 poäng istället för en. Då hade vi varit i slutspel. Så det går det aldrig att... Utan efter 52 omgångar summerar vi ihop och då låg de på en fel plats. Sen att vi får, att de får fortsätta ett tag till, den ska de att göra. De ska slå ut Malmö tycker jag. Jag tycker också att de ska ligga högre upp och det vet jag att alla i hela Karlstad vill. Så nu är det ju upp till bevis. Åker de ur i en kvart så tycker jag att då är det ju ett klart underbetyg. Klarar de sig vidare så är det starkt och då vänder jag i Karlstad och vänder vi till att det är positivt tycker jag. Men åker de ut i kvart tycker jag att det är ett stort underbetyg till Färjestad. Ja, men så är det. Jag menar, Karlstad är bortskämda. Färjestad har alltid varit i topplag i stort sett i alla år och man förväntar sig. Och klubben själva går ut med höga målsättningar varje år. Nu har det inte riktigt gått som de har tänkt sig så att får vara nöjda så här långt. Men nu är det en härlig utmaning att man vänder på det. Ingen som tippar att de ska slå ut Växjö. Man har inget att förlora. Det är bara ut och göra sitt absolut bästa, lite mer. Och sen att de bästa spelarna måste kliva fram ett snäpp till för att vi ska slå ut Växjö. Men jag låter ni prata här som vilka är det som har mest tryck på sig? Är det Växjö eller är det Färjestad? Ja, det är självklart det är Växjö. De vinner serien, de är solklara favoriter. Färjestad är redan dömda i mångas ögon. Så att här har du en härlig uppgift. Gilla läget, gå ut och spela din bästa hockey, jobba hårdare än någonsin. Suga i sig energi att ta. Ja, hela tiden. Så att det ska bli kul faktiskt. Det var ju så, man tappar ju tunga spelare inför säsongen och Rydahl tidigt där också. Då blir det ju problem. Det är ett stort problem. Det är ett stort problem att tappa Rydahl helt klart. Men då gäller det kanske... Jonas Olsson, Marcus Nilsson. Så är det, men lagarna tappar och då gäller det att försöka ersätta dem med bra spelare som du tycker ska vara i den positionen där. Och jag tycker väl kanske att även om det pratas ekonomi hit och dit så gäller det, om du vet att Rydahl är borta så lång tid, då gäller det att få in en ny Rydahl. Ganska lång tid, jag tycker det har gått lång tid. Och kunde väl ha gjort den, även om det var en ekonomisk fråga så... Jag hörde av supporters här. Den andra skadad eller att det känns som det har gett upp, sa det. Men... Nej, det gör den aldrig kan jag säga. Det finns aldrig på kartan att Färjestad skulle göra det. Men jag kanske tycker att de borde ha tänkt på det. Sen är det ju, allt handlar fortfarande om pengar i slutändan. Men det finns ju sponsorer som betalar mer pengar ju längre det går i ett slutspel som finns i deras avtal. Så någonstans så tycker jag väl att det kunde ha fyllt på i Rydahls plats helt klart. Sen har det väl inte fått ut... vad de tycker utav Jakob givetvis, men så, och han har ju varit Jakob Nilsson som skulle vara playmaker. Han har ju varit kritiserad, men nu gäller det att han får, du måste ju ha någon du ska tro på. De har ju faktiskt trott på honom från början och jag tyckte han gjorde helt, jag tyckte han var bra mot Malmö när han kom in. Du måste nästan få upp han. Han ser varit, ju ut att ha allt, men han måste dit nu när slutspelet kommer. Då är det inte att sitta och ha honom på bänk tycker jag, utan då han måste dit. Det är han som ska vara där och producera. Så någonstans får du kanske... Lika bra att starta med han, eller? Ja, tycker jag. Och sen kan han ju få 2-3 matcher och se att nej, det går inte. Så får han väl se vad han gör, men han måste få spela. Jo, men det är en sån viktig pjäs måste. Och nu gäller det bara att hitta tillbaka så han får tillbaka sitt självförtroende. För vi vet ju egentligen att det är en duktig hockeyspelare. Så jag tycker absolut man ska ge han den här möjligheten som Thomas säger. Nu får du det. Nu vill vi ha någonting tillbaka. Men som nu på slutet, nu har han varit bänk, han har inte varit med. Men någonstans över en lång serie, då behövs en Jakob Nilsson i sin bästa form. Mm. Titta på Färjestads lag börjar på målvaktssidan här. Haukeland naturligtvis kommer ju att få stå här hela vägen så länge det går här nu. Kontra fast, vi har ett litet underläge där, men Haukeland har spelat bra på slutet. Jo, men han har tagit ordentliga kliva och jag menar i början av säsongen så han stod lite, Holm stod lite, va? Men nu sista delen så är det ju Hauke som har tagit spaden och han har gjort allt och lite till för att vi ska vinna hockeymatcher, så att han har gjort det bra. Fast jag sitter ju i Oskarshamn så jag hör när han är på isen, jag visste ju att han var arg innan, det visste jag.
när han står i mål, men och lyssna på han när han står i mål när han sitter och kan höra. Han driver. Oj, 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 du gör inte ett misstag, kan jag tala om i försvarszonen, och det har ingen betydelse vad du heter. Utan står du i vägen eller om du har gjort en dålig grej på en markering, då hör du det i bås, eller ifrån rakt i ryggen på det. Och då, så han är oerhört tuff om du gör fel, och även på träning vet jag, så tar han dem, och kommer det en puck för högt i huvudhöjd då sticker han efter. Så han är ju en tävlingsmänniska utöver, så jag måste säga, jag skulle, fick jag en målvakt jag skulle få ta i någonstans, så skulle jag tagit Viktor Fast. Mm. Backsidan, Färjestad här, Albert går framåt varje vecka, och Virtanen, ja, vi vet ju inte riktigt om man kan spela eller inte, men sen så har det varit väldigt tunt längst ut på bänken. Ja, det måste jag säga. Det är väl de två. Jag skulle vilja kanske till och med att Lille Ragge skulle släppa pucken lite oftare i första läge. Enkel ishockey. Sen är han jätteduktig när han driver upp. Men jag skulle vilja ha lite mer give and go kanske. Men han har gjort ett otroligt framsteg, och jag skulle bli förvånad om inte han åker över. Skulle jag bestämma där borta, så skulle jag garantera att ta över något och låta en spela kanske 20-30 matcher och sen lite AHL, och att den får komma in på liten rink. Så jag finns ingen att tveka på, jag skulle ha åkt direkt. Det hade jag gjort. Han har gjort fritt i svensk ishockey redan. Backsidan, jag tänker på Virtanen här. Nu spelar han ett par minuter då, första matchen mot Malmö. Vad viktigt är att man får tillbaka så snabbt som möjligt? Jag tänker över en 7-matchers-serie här när det är tung trafik och allting. Och att tillbaka i general där bak. Nej, men han var ju, jag menar, man värvade hit honom för att han skulle vara den bästa backen. Han vann också poängligan. Men nu är det ett slutspel, och det är då han ska möta Joel Persson. Vem är bäst i powerplay? Vem gör mest poäng? Vem kliver fram? Vem har mest vinnarskalle? Joel Persson, Jesse Virtanen. Så att det är jätteviktigt att han kommer tillbaka, självklart. Ja, och att spela 25 minuter kanske för matchen. Ja, men så är det. De bästa spelarna ska ju spela så mycket, va? Och man har inte tagit Virtanen för att han ska spela 17 minuter. Så att han kommer bli oerhört värdefull, och det är jätteviktigt att han kommer tillbaka. För han ska utmana Joel Persson. Det är ingen snack om saken. Nej. Och vi har ju någon ung spelare på backen där också. Nu börjar det ju bli en sport för män liksom. Ja, jag tyckte det var bra när Arnesson kom in igen. Som är vuxen liksom i liret. Ja, det är det. Men även om man kanske inte riktigt, han har fått ut vad man skulle här. Så. Nej, det har han inte fått. Det är en rejäl kropp att få in. Ja, det är det. Men Virtanen, det betyder mycket. När de bara byter om och ska gå ut till match och vet att han finns med. Helt klart gör det. Det kan vara, alltså, han är otroligt viktig att få med i spelet. Och det bästa nu är Backa, jag sa där nere att Cooper spelar 22 alldeles för dåligt. Han, till slut spelar han 28, det kanske var lite mycket, men det bästa Backa, de måste 25-26, ha ingen betydelse. Pejla av hur han mår istället, om det är så att han, hur han tacklar, hur han mår, hur han uppträder i sådana situationer, men det ska spelas hockey nu, det finns ingen social. Det finns ingen att spara på, nej. Nej, det men alltså, spelas det för dåligt, tycker du man matchar spelarna för lite, för demokratiskt? Ja, demokratiskt är det ju, så länge du innan sista matchen är spelad. Vi hamnar ju ett läge, de sista 10-15 gånger, då kan du säga till agenten, nu spelar vi bara för att vinna hockeymatcher. Det finns ingen social verksamhet överhuvudtaget. Och då ringer inte agenterna innan där, så kanske de ringer under varför sin klient spelar mindre. Så det är väl lite svenskt tycker jag, men nu när du närmar dig slutspel som det har varit, då ska de spela helt enkelt. Du syns att spara på? Nej, faktiskt inte. Då gör det ingenting för mig om de spelar. De som de inte riktigt tror på, som bara ska gå in och döda tid kanske. Växjö har ju så, då kanske fjärdespelarna spelar mycket för de ska döda någon annan, men i Färjestads fall så kanske ska vara 7-8 minuter, de som inte ska vara på isen så mycket. Och så kanske de andra ska ligga runt 20 på forward, så 24-26 minuter på Albert och Virtanen då. Mm. Forwardsidan här, vi har ju Petersson med Ejdsell här och Viksten som var första, men nu har man ju fått in Rydahl också, de var två. Jag blir imponerad när han kom in i andra Rydahl och tar för sig som han gör. Så nu har vi kanske två offensiva enheter här och matchar mot Växjö. Ja, och vi måste kunna matcha dem om vi ska vara med i den här matchserien. De har sina två första, vi har våra två första nu. Så att
det är ju det som är så härligt med ett slutspel, att man pratar och dividerar hit och dit, va, och det är då tredje och fjärde sen blir oerhört viktiga. Våran fjärde mot Josefsson och det här, att vi har spelat... Vi ska ta hand om resten det. Ja, precis, som gör det jobbet, om det nu är Bäck som ska möta Rosén varje byte, att det krävs lika mycket där. Det är ju det som är så roligt när vi kommer så här långt in på säsongen, att det är lite schack. Så att det är ju Sam mot Pennerborn. Mm. Jag tänker på sånt som Mejtsell har ju rört på sig lite grann på slutet här också. Stor kropp och... Ja, vad tänker du runt forwardsidan? Jag skulle vilja ha lite mer, det är svårt att ändra en spelare, helt klart. Jag skulle vilja ha Ejdsell mycket hetare, in framför kassen, in och visa att du är där. Han har ju power. Att de får crosschecka på honom och de får slå på honom. Han är där och nästa gång är han där igen. Det får inte vara att de bara åker fram och sen åker de och byter, utan att stanna kvar och låta dem trycka på det. Det var lite otrevlig. Han har storleken fört. Så jag skulle vilja se lite mer sånt på Ejdsell i slutspel. Så det är väl några stycken så. Rydar är ju den killen som kan... Han kliver in. Han kliver in och han kliver under tröjan på många. Och det är, i slutspel är det tyvärr, ja, tyvärr ska jag inte säga. Det är det som är härligt med ishockey som vi har väntat på. Och se lite kamp. Sen är det ju givetvis att jag inte får dra på sig matchstraff. För då är det ju jobbigt. Men annars så ska det vara det. Det måste spela så mot... Vi kan aldrig spela ut Växjö i bästa av sju. Det måste vara någonting extra som händer. Jag tänker du runt matchningen av laget då? Forwardsidan? Det är svårt att matcha mot Växjö tycker jag, för de har så många skillade hockeyspelare på det sättet. Skulle vi då matcha våran Färjestads fjärde mot Rosén, så kanske det är så att Roséns line spelar väldigt mycket. Och då är det tufft att våra ska spela mycket, och då blir våra eller Färjestads bättre spelare får spela mindre. Så det är en otroligt svår balansgång hur du ska lägga det. Då tycker nog det kan jag tänka mig att Pennerborn tycker att det är vi spelar vårat spel, men det är, ibland får du anpassa det kanske. Så första matchen kommer nog bli, och sen andra matchen kanske de får anpassa sig in i och se hur de hanterar Växjö helt enkelt. Så första matchen så blir nog en test tror jag. Rent historiskt så där, nu har ju Färjestad spelat lite längre här, man har spelat play-inet här, och första matchen brukar ju vara en mest öppna innan det sätter sig lite grann. Viktig match direkt här på lördag nu. Ja, det är egentligen bara att åka ner och sätta press på dem. Färjestad bör vara uppe i ett högre tempo än Växjö och kunna ta lite övertag i första matchen. Kunna stjäla en där nere vore ju skithäftigt och göra det direkt. Tänk i lördag eftermiddag. Ja, få sätta ännu mer press på Växjö och se hur de hanterar det. Nu vet vi att de hanterar det mesta i stort sett alltid, men det var väl en häftig lördag att börja med att ta ledningen där nere. Vad tänker du den första matchen? Ja, det kan sno den första matchen där. De har ju, trots allt kommer de från ett litet uppehåll. Den är otroligt viktig att det snor. Nu tycker jag inte att en del lag spelar bättre borta än hemma till exempel nu. Det är ju ingen publik i ryggen som finns där. Så det, nu vet jag att Växjö av en hel del innan då. Men. Och klockan är ju 14:15, så det är, de kommer ju ha publik, kommer de ju ha. Men nej, jag tror att det är en otroligt viktig fight. För att åka hemifrån Växjö med 2-0 i röven, då tror jag det. Du anser att de behöver ta en där för att kunna... Ja, det tycker jag. Det blir jobbigt annars att komma hem och sätta sig i bussen hem och känna att nej, fan, vi räcker inte riktigt till. För det tycker spelarna när de känner så. Sen säger de aldrig någonting utåt, men att de sitter mentalt och tänker så. Så det är otroligt viktigt att jag tror att om de får med sig en poäng. Eller en seger helt enkelt. Mm, hur kommer det se ut på isen matchbild? Jag hoppas ju att Färjestad kanske... Det kommer ju kanske vara ganska passivt kan jag tänka mig i första period för att se hur Växjö är, men jag hoppas att Färjestad går in med lite kropp och lite själ, att det här steppar upp så att de känner Växjö, att det var tufft att möta Färjestad just nu, Rydar tillbaka, och att de kryper under skinnet. För som bjuder, är det Växjö som bjuder upp till och med sin hockey, då känner Växjö ganska tidigt att det här vinner vi. Så det gäller att de får, att Joel får sig, att det alltid fullföljer på Joel så fort han har haft pucken, ge en smäll. Titta på dem som har spelat många minuter, ge en extra smäll, låt dem få ett stopp i spelet så att han alltid får starta om med skridskorna. Nu har inte Växjö spelare inte så. Jag vet att Sam tycker inte om att en forward fullföljer till exempel. Utan han ska ha kraften med. Han ska ha fart. Alltid kraften med hemjobbet. Så
Men jag tycker ju att för Färjestads del så tycker jag att de ska fullfölja på vissa spelare. Sen en del behöver du inte bry dig om, men behöver inte tackla Folin eller Melart till exempel. Det finns ingen anledning. Det biter inte. Nej, det är Joel som ska ha smäll och det är där nere. Det är helt klart så. Mm, det var ju måltavlor redan på din tid då. När... Ja, fast vi pratade aldrig så. Vi var alltid schyssta mot varandra. Och... Nej, men, det, det är ju naturligt. Jo, men det är så man pratar och gjort i alla tider. Och... Ja. Ge det på Folin och de som väger 95 kilo, det är ingen mening. De bara skrattar åt dig. Men det är ju Rosén, det är Gynge, det är Pontus Holmberg. Det är några där som du måste vara lite elak emot. Mm. En sak som också skiljer Växjö och Färjestad här nu då, det är ju många spelare i Växjö. För det tänkte jag på när man skulle få Växjö eller Rögle. Jag såg ju hellre Rögle för de har ju inte några killar som har varit med och vunnit. Hur viktigt är det att man har varit med och vunnit någon gång? Ja, men det är klart det är jätteviktigt. Det är det som... Och gått hela vägen och gått igenom allt. Ja, det är därför de kommer tillbaka också. Med Rosén, han ville tillbaka för han vet att Växjö alltid strävar efter att vinna. Och känslan när du har vunnit så vill du bara vinna mer. Det är därför vissa killar ofta vinner. Och vissa kommer aldrig vinna någonting. Och det gäller att hitta de karaktärerna och det har de nu i Fast och Rosén. Ja, det har ju en fördel tycker jag väl kanske på Växjö-sidan. Även på ledarsidan har de en fördel. Pennerborn har varit med ett tag nu, men Toto är färsk på den. Och även Pelle är färsk i slutspelssammanhang. Inte som spelare, men det är otrolig skillnad att stå bakom och veta vad man ska göra som nu till exempel när det kommer in i slutspel. En tycker i början, men alltså där ligger de långt fram kan jag säga i Växjö när det gäller hur du ska gå tillväga både i media och med spelarna och alltihop runt omkring. Så det gäller att Pennerborn har lärt sig under de här åren han har varit coach nu och verkligen tar fram ett. För annars så kanske de behöver titta över situationen med, om inte vi klarar av det och matcha på samma sätt. Det hände ju mycket på slutet här i serie. Färjestad sparkade två assisterande. Brynäs har ju varit lag tidigare. Vad tänkte du när du hade 16 matchers förluststreak där i Oskarshamn? Ja, vi sa faktiskt... Pratade du någonting om det? Ja, det gör man ju helt klart. Vi ändrar väl saker och ting under den tiden. Men efteråt när vi pratade med spelarna så vi hade alltid ett lugn. Jag var lugn, Pennerborn. Filander, vi ledarna var lugna och de tackade för att vi hade varit lugna. Jag tackar styrelsen och jag tackar Martin för det, att vi hade ett stort lugn under tiden. Vi var trots allt med i många hockeymatcher, men det är ju så när du sitter i en buss som mår bra när du åker dit och när pucken släpps så mår du också bra. Men när du släpper ett mål då skiter en del ner sig när du har förlorat mycket, så är det. Så det är den som är tuff. Fansen kanske vill ha en ändring. Styrelsen kanske vill ha en ändring. Ja, det kommer från olika håll det här. Hur viktigt är det med kylan tycker du i det här lägena? Jo, men det är ju klart, för som jag sa, det är ju en schackmatch nu. Ja. Mm. En del, som jag sa, Sam möter pennan. Ja. Så att det är ju ett stort ansvar på tränarna, absolut. Rutinen, Sam har mer rutin. Så då gäller det att utmana det och se den utmaningen som en härlig utmaning. Så att det blir spännande. Men sen har vi några frågor till Thomas här. Växjö eller Brynäs? Eller Växjö eller Brynäs? HV eller Brynäs? Jag vill ha en kommentar om det. Jag tycker ju att... den är jättesvår. Den enda är ju på som jag kan se att det har hänt så mycket. Otroligt mycket. Hade HV vunnit första matchen i Brynäs, då tror jag HV hade vunnit med 4-0. Det har hänt så mycket i det har varit oroligt på olika sätt i de här två lagarna, men... Ja, det har det varit och det är ju sak. Det enda är att den ena lagen mådde dåligt 3 veckor innan och det andra mådde dåligt 2 dagar innan. Så de har mått lika dåligt. Alla mår dåligt när det blir så. Och det gäller att försöka hitta några ljusglimtar. Och nu tror jag ju på HV eftersom min son är där, men... Men vinner Brynäs idag till exempel så har de 2-0 och då är det tufft att vända, men jag vet faktiskt inte. Jag tror HV klarar sig. Vad händer med en sån förening som ramlar ut? Vilka konsekvenser får det? Ja, du har ju personal, kan du tänka dig att det kanske tar bort all. Om det har 30 man anställda så kanske det får gå ner till 12. Så det kommer personal.
försvinna helt klart. Lager som åker ner tappar ju de här pengarna från Simor till exempel, och så ska du, alla spelare bara försvinner. Men jag vet inte vem nytt lag de står. Helt nytt lag, ja. Sportchefen mår ju givetvis piss, för den planen har han ju inte, så att han har börjat värva allsvensk spelare. Jag tror att om Brynäs, vad det känns så tror jag väl Brynäs har tuffare att åka ur. HV skulle jag kunna tänka mig skulle ha en ekonomi att gå tillbaka på det sättet, men Brynäs tror jag skulle ha jätteproblem med, som det känns. Men sen har de ju mer rutinerat kanske i båse. Jag vet hur de har förberett sig inför det här HV. Och det har varit en stor fördel för HV på det sättet. Nu vann ju Brynäs första match, men nya tränare. Sen kan man tycka vad man vill om det, sådana som kommer utifrån och inte har haft någonting. Jag kan tycka att det för en serie nästan på piss, lite grann att man ska inte säga pissa på tränarkåren, nu ska jag inte säga, men det är utbildade vi tränare som har varit med i hetluften och som har varit under i all tid, och så kan jag plötsligt, så lyckas de, så ska man ju vem som helst börja plocka in NHL-scouter och någon här och där som har spelat ishockey i så fall. Sportchef i Djurgårdens damer eller någonting. Ja, i så fall, om det lyckas, då är det unikt där de har gjort, tycker jag, måste jag säga, och det skulle vara fascinerande. Men jag har svårt att se att det ska lyckas egentligen när de... Nu matchade han ju oerhört hårt sist, men det gjorde han ju bra. Och han hade lite karisma när han stod bak i båset, tyckte jag. Där kommer in lite nyspelare som tänder till också när det är en ny tränare. Jag tror inte att spelarna i Brynäs tände till när de fick reda på att det var han som kom in. Utan jag tror att spelarna går till sig själv det sista och jag brukar säga det, många säger att spelare ska klara av det. Ja, men de behöver alltid en som leder dem. Annars så funkar det inte. Någon röst måste finnas där. Och den rösten som kom in nu måste ha varit stark. Annars så skulle spelarna... Ja, det märker vi ju givetvis hur matchserien kommer att se ut. Men det är unikt att ta en från läktaren helt enkelt. Men du måste ha en stark ledning, men du måste ha några starka figurer i spelargruppen som driver de andra. Ja, som du var inne på med Boma förut, Thomas. Men därför jag tror jag som Thomas sa att det var otroligt viktigt för Brynäs att vinna första matchen. Annars hade det nog varit slut, det tror jag. Nyckelmatch ikväll, absolut. Vinner HV den så kommer HV reda ut det, är jag 100% säker på. Och så har vi en fråga till. Vilka kommer gå upp i SHL? Jag sa faktiskt Västervik i tidigt skede. Jag tycker de har varit... Det är ingen som räknar med Västervik. Det är ingen som räknar med Karlskoga. Jag har aldrig räknat ut Karlskoga så mycket som jag gjorde igår när de hade så mycket skador. Och så ser jag första perioden där de spelade skiten i Björklöven, tycker jag. Sen andra perioden var Björklöven bättre och tredje. Men alltså, krympt imponerad måste jag säga. Men så, sen räcker det att jag förlorar nästa och räknar ut Karlskoga igen, så vinner de hemma. Så det... Men Västervik, de smyger med där, en otroligt bra målvakt. Och men tränare som de säger är klar för Modo? Ja, det tror jag att han är. Och de imponerar faktiskt, måste jag säga. Och det blir en avgörande match nu igen för Västervik, då, givetvis när de spelar i maj. Mm. Tips i mål, vad blir det? Vad kommer Färjestads serie mot Växjö sluta? Ja, vinner de första så tror jag de kan gå med till 3. Då blir det 4-3. 4-3 till Växjö? Till Växjö, ja. Men då är det viktigt att vi kanske vinner igen där nere först. Vinner vi inte där så kan det bli 4-1 till Växjö, det tror jag. Att vi vinner hemma, det tror jag vi tar, att Färjestad tar igen. Men vinner de där nere så kan det bli en tight serie. Jag bygger på att man vinner noll match där nere och man skräller och Färjestad vinner med 4-3. Mycket hjärta i det tipset också, men så är det. Ja, jag hoppas på vinst, det gör jag naturligtvis. Roger Johansson, Thomas Fröberg, stort tack för att ni tog er tid. Tackar. Och till er andra här, ni följer Glimt TV på Telia, Zappa, kom hem. Och ni följer oss på sociala medier, Twitter, Facebook, Instagram och även på vår playsida glimt.tv. Ha en bra fortsättning här och det kommer bli kul, men närmaste tiden med lite hockey på reell nivå. Tack.
Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar.